och bjöd in sin pappa. Välkommen hem till mig. Jag var väldigt glad när pappa kom och hälsade på. Man landar liksom på ett helt annat sätt nu. Mitt i det här kaoset så kan man bara känna att man sitter där med en person som verkligen betyder mycket för en och som får en lugn. Ja, det är fantastiskt att du är i final. Och speciellt efter att jag faktiskt tog det ut. Trodde man ju verkligen att det var kört där. Ja, det trodde man ju. Men det var det inte. Nej. Jag tror pappa är väldigt stolt över mig. Och vad jag har åstadkommit i Idol. Det känns så i alla fall. När man har kommit till final så känner man ändå någonstans att okej, uppenbarligen så är det folk som uppskattar det man gör och gillar det. Och det är ju en sån jäkla härlig tanke och bara, ja men jag kanske är det, jag ska vara nu. Jag tror det, Minna. Det här är ditt eget val. Gwen Stefani's What Are You Waiting For med Minna! What an amazing time. What a family. How did the years go by? Now it's only me. Globen, klappa händerna. Minna joggar tillbaka på platåskor och verkar grymt laddad. Och den där bistra trion sitter och klappar händerna! Minna, du har valt helt rätt låt. Och med dina uttryck, din attityd. Och det är en otroligt svår låt kan jag säga, för att det är så mycket text. Du har hittat Ride On. Och jag måste säga att Jay ligger risigt till. Ja, så här är det. Framförallt, vilket jävla scennummer. Det som är koreografin där, den borde ju... Den Roger! Skitbra, Roger. Så här är det. Det som var häftigt, du har nya ansiktsuttryck. Du har ett nytt sätt att sjunga på nya... Jag hittade massa nya saker och det visar ju nya sidor. Ja, 1-0 till dig alltså. Så är det. Det är ju så här, när man är i Globen så ska man ju synas och märkas på alla sätt och alla knep är tillåtna. Du valde en armada av dansare, konfetti, rök och bomber och det var bara full pott. Vilken härlig kväll för dig. Kul.
Så kan det gå om man heter Minna Karlsson och öppnar på ett enligt juryn strålande sätt i idolfinalen 2010. Och det här var tjejen som fick sjunga tre gånger för att ta sig vidare ens ifrån första audition. Det kallas för utveckling, det kallas för Sveriges bästa scenskola. Hej, här kommer Minna!